Man är nästan euforisk i kroppen. Jag önskar jag kunde kasta ut alltihopa för att jag gjort fel eller vad som helst här. Så här är det, tjejer. Ni har gjort en bedrift, en prestation utöver det vanliga. Vi startar i november. Vi har inte avslutat färdigt från DM-finalen också, men vi avslutar ett av delmålen. Ett var att vinna serien. Ett var att gå till DM-finalen. Ett var att gå till Svenska Cupen. Ett var att gå till Elitettan. Jag är så jävla så härligt! Kom ihop lite! Ida, har du ingen hand? Jo, det är här. Där har du. Och så Karo, tar du tog!